8. Han har precis glidit in och satt sig ner. Jäkt och stress. Ölen är i glaset. Ölen är i glaset. Och Lillördag på lyktan har ju precis dragit igång. Yay! Som sig bör. Semestern gör sig på min, känner jag. Ja, snart så. Inte långt kvar. Nerräkningen har börjat. Ja, den mentala nerräkningen, den är klar redan. Ja, det är... Det är ju oftast. Men jag känner att nu börjar man verkligen komma in i den här försemesterfeelingen ordentligt. Man vet att nu är det bara x antal dagar kvar. Precis. Nu gör vi inte många knop här den sista slutsträckan. Men nu har man liksom kommit in, nu börjar lunken. Ja, man får inte råka ta ut sig så man kanske sträcker den här kroppsdel som man behöver ha på semestern. Ja, det vore ju illa. Trist, inte. Behöver vara sjukskriven på semestern. Dagens snus är enbär. Enbär, ja, trevligt, trevligt. För er som noterar sådana saker. Ja, det var det väl nästan varje gång som vi avslöjar vad det är för sort. Det händer i alla fall. Sen är det inte alltid nya sorter, då kanske vi inte bekymrar oss så mycket om att uppdatera. Men vi ska fortsätta gråta ner oss i den svenska popkulturen. Ja, precis. Den svenska popkulturens vara eller icke vara. Hur den fungerar då. Vad den kan hitta på för roligt. Så skakspjutskt. Vara eller icke vara. Men ja. Kan det här vara en Murphy's Irish Red, tror jag. Det kan det vara. Smakade lite åt det hållet. Och står lite så på glaset. Ja. Det hjälpte till faktiskt. Ja. Men jag tänkte, det är ju en ganska vanlig start vi har. Kör Murphy's Red. Det är ju trevligt. Ja, men det är en bra startöl. Härifrån kan man ju gå åt det ljusa eller åt det mörka. Det är både och. Det är ganska bra att börja liksom i mitten. Ja, vi har ju pratat om, nu vart det inte lägre den här gången, så får det bli nästa gång. Men att vi ska köra med ett litet experiment med termometer. Ja, precis. Vi har hittat en sån här termometer som du kan... Ja, egentligen som en scanner, du bara blippar. Ja, man skickar ut en liten laserstråle så känner den av yttemperaturen. Och är den då helt rätt att dricka? Och då kan det vara intressant att se om man leker lite med en stout. Ja. Se vad som händer. Vilken temperatur tycker du olika personer att den är godast, till exempel? Ja, har du ett stort glas så måste ju yttemperaturen på toppen skilja sig mot yttemperaturen i botten. Ja. Så om man kollar då nere vid foten på glaset så borde det vara kallare än vad det är högst upp eftersom kyla går neråt och värmer uppåt och så vidare. Så är det. Så att då borde den ju eventuellt vara så. Alternativet är ju att den varma luften runt omkring värmer från alla håll samtidigt. Ja, jag tycker man märker lite att semesterdelen har börjat gjort sig påminn även på puben. Det är lite mer kortärmat, det är lite mer Hawaii-skjortorna har börjat dyka upp igen. Ja, det är... Man ser också att en hel del som inte kanske ber sig ut i värmen och kvava luften, utan det är lite lugnare. Jag tror nog att många kan faktiskt ha till och med packat ihop och dragit från stan. Kan nog vara en del som har gjort det. Studenter så är avklarat, nu är det sommarlov, in med familjen i husvagnen och så är iväg bara. Ja, men ja. Semestern. Är det inte bäst att börja semestern efter midsommar egentligen? Jo, men Svenne Banan är ju vanan trogen att hålla sin industrisemester och då blir det ju juni-juli där. Det är oftast juli som är den stora industrisemestermånaden.
Men jag menar när är du semester? Juli. Ja. Och sen då? Nej. Sen är det klart. En vecka i jul. Nej, men det är väl lite så som det ofta faller på. Vi jobbar ju ofta jul där omkring. Det är ju lätt så. Ja, så är det ju. Vi har ju ofta att vi tar ut mycket semester innan. Och vi har inte ett så krävande jobb så att det är säkert jobbigt att jobba just jul heller. Nej, även om man jobbar julafton så slutar man ju tillräckligt tidigt för att kunna komma hem, duscha, äta julbord och sen kolla på Kalle. Ja, i någon av de ordningarna kanske. Men ja, ja. Kanske får kasta runt lite. Nej, man får ju ta en snabb dusch. Så hinner du ju titta över de gottigaste bitarna på julbordet. Ja, men just det är ju det som är med julbord. Det är inte bara en gottig bit. Ätandet ska ta sin tid. Ja, jo, nej, men så är det ju. Det är det man förstår, det är det först nu man förstår frustrationen i när man har gått från att själv vara den som väntar på att det skulle ätas upp så att man kan gå med där till det man tyckte var viktigast förr. Och när man nu tycker att ja, ni får vänta. Det viktigaste är just nu när vi sitter och gottar. Precis. Nu ska jag tugga den här sillbiten noga. Känna varenda liten smakbit. Men om man tänker sommar och semester så tycker jag ändå att det här är ju en företeelse som måste finnas, den så kallade semesterpubben. Ja. Alltså pubbar som är till exempel på, många gånger har du ju på campingen en pub. Ja, det kan ju finnas. Där det liksom blir event. Och man kan tänka sig att de är väldigt säsongsbetonade. Det är väl lite som, även om det kanske är samma personal som jobbar där som jobbade på afterskin så. Precis, någon annanstans. De pendlar ju lite. Sådär. Kör afterskin på vinterhalvåret och after beach på sommarhalvåret. Ja. Och så blir det ju camping vår och höst eller någonting sånt. Jag vet inte exakt hur hela året är utplanerat, men det känns som att det måste finnas något åt det hållet. Det är liksom rejäla event. Men en rolig nyhet i år är ju en blast from the past faktiskt. En gammal 70-talsklassiker som har dammats av utav bryggeriet Three Hearts. Midsommarmusten är tillbaka. Så nu får vi dricka must på midsommarbordet. Jaha. Visst är det. Kan det bli en och annan mustgrogg? Ja. Där omkring. Det känns ju som att det är någonting som faktiskt är väldigt trevligt. Nu behöver man inte längre gömma undan jul- och påskmusten i väntan på midsommar. Nu kan man glatt hälla i sig det där och sen så köper man ny till midsommar. Sen kommer det kräftskivemust. Ja. Nästa projekt. Förut så fanns det ju bara must. Så att säga. Det finns ju på 33 fortfarande. På året runt. Nej, men alltså på storflaska också. Ja, det har jag inte sett. Men den klassiska drickabacken hade ju must. Ja, ja, det måste man ha. Annars får man ju köra mustextraktet i SodaStreamen. För det finns ju fortfarande. Och där är det helt okej. Ja, jag kommer ihåg på tal om just drickabackar för att ta ytterligare ett sidospår. Innan man var helt insatt i hur det fungerar så kommer jag ihåg att när Coca-Cola hade ju sina egna flaskor så att de kunde inte vara med i drickabacken. Nej, det var en annan design på dem. Och de hade sin egen drickaback. Och då köpte man inte den. Nej, punkt. Det gick inte att stapla på de andra backarna för att det var ju fel mått.
Och du kunde inte trycka i vanliga 33er i kolabacken, för de var ju för breda. För bred, ja, för grov diameter på. Så det var ju väldigt sådär att, ja nej, men då var det så här. Då är då man upptäckte och lärde sig uppskatta de här lite annorlunda, klassiska, gamla. Det var mycket, naturligtvis Trocadero, Champis, Pommac, men även Cuba Cola och Vira Blåtira och de olika klassikerna som var. Aloha kommer jag ihåg. Ja, jag vet ju, för jag har ju varit och hälsat på i de här trakterna under hela min uppväxt innan jag flyttade hit. Mm. Och då finns det ett väldigt trevligt litet ställe som heter Hammars bryggeri som gör krusbärsdricka. Ja, de gör lite allt möjligt, men krusbär är en av dem. De gör en väldigt trevlig enbär också. Ja, ja, enbärsdrickan, den är fantastisk tillsammans med gin eller utan också för den delen. Men krusbärsdrickan just, tydlig krusbärsmak på den, så bra sommarminnen från den. Ja, jag kommer ihåg när just SodaStreamen hade ju haft flera storhetstider. Men under en period så fanns det de här klassiska, där det var liksom verkligen no name, men väldigt gott. De hade, då fanns det ju Smulle Smultron och krusbär fanns det, och sen någon hallon och alla de här sodorna. Ja, det tråkiga nu är ju att Pepsi verkar ju ha tagit över SodaStream. Så nu är det ju bara Pepsi-produkter. Ja, det är väl de som är stora, om inte annat. Ja, men jag har försökt att hitta de gamla, hedliga SodaStream-smakerna. De finns inte kvar. Den enda som lever kvar i energidrycken, liksom. Men annars är det ju, det är Pepsi-Cola och det är ju Sprite. 7-Up. 7-Up menar jag. Sprite är ju Cola. 7-Up är ju okej. Pepsi tycker jag det är ju inte okej. Nej, men det är ju vanlig Pepsi inte okej heller. Det är ju för söt. Ja, vanlig Pepsi kan vara okej, men den måste vara kall. Ja. Kall Pepsi är gott. Så att sockret kristalliseras och sjunker till botten? Nej, det vet jag inte. Men den får en annan kyl. Sen har ju de... Jag tycker att det är tråkigt att de begränsar att du har Pepsi Max, men du har inte de roliga Pepsi Max-smakerna som hallon och mango och sånt där. Utan... Nej, nej, de har ju bara de vanliga och sen Zero-modellen, eller Max-modellen som heter på Pepsi. Men jag kan tänka mig, om vi går tillbaka till pubben, att det måste ju också vara den ultimata... just minidelen som blir någonstans i att hemmapubben gör sitt inträde lite så här på sommartiden. I att man har flytt, vilket blir lite roligt just att man har ju en pub som är utflyttad från hemmet till ett gemensamt vardagsrum som man sedan har tagit hem igen för att ha en pub hemma. Ja, och sen finns det ju även de pubbar som har modell lite större uteservering. Ja, just det. Som då gärna rullar ut en liten portabel bardisk. Så att man ska slippa gå in i kvava luften, utan man kan vara kvar på uteserveringen och beställa. Mm. Det är lite kul. Och då finns det en möjlighet att faktiskt kunna beställa utan, för det är ju också den här att beställa inne och sitta ute när det är någon cykelväg eller gågata emellan och man inte får bära och... Ja, nej, precis. Om man får springa fram och tillbaka så är det bara en massa krångel. Det var ju som när jag var utomlands och beställde ta en sån här och en sån här till att börja med. Vad ska jag öppna dem? Va? Jag kan köpa vad jag vill oöppnat. Vad är det här? Vad håller ni på med för någonting? Det är nog lurt. Har ni inte läst de svenska serveringsrestriktionsreglerna? Så det var mer så här. Okej, jag tar två.
sen tar jag de här 10 och går nu. De var okej. Okay. Ja, jag går nu. Var står polisen? Det här är en setup. Ja, det var samma sak. Vi beställde fat på det. Här var ju ungen. La upp. Ja, nu är det sista beställningen. Ja, jag tar en sån och en sån då. Okej. Okay. Ska jag öppna dem eller? Ja, men öppna dem nu. Det gör ingenting. Så fick man dem i plastmuggar. Jag bara, jaha. Ja, det var sista beställningen. Nu stänger vi. Går ut härifrån. Ja. Står ute på gatan med 2 bärs och bara stod det 10 pers till där och så bara, ja men vi fortsätter här ute en stund. Okej, ja, då gör vi det. Trevligt. Ja, nej men det vet du, det var ju lite samma sak i Frankrike också. Så här, sista beställningen, ja men jag tar en kasse bärs och 2 vinnare. Absolut, varsågod. Så. Jaha, tack. Annorlunda. Ja, det blir inte billigare. De tar ju fortfarande krogpriser för att du tar med den därifrån, men... Jo, absolut, men... Har man suttit och druckit någonting trevligt en hel kväll så gärnar man att man vill fortsätta med samma goda dricka på efterfesten. Då är det ju ett smidigt sätt att säga det här, men nu vad fan vi tar med oss. Sen framförallt den klassiska fördelen att när man hittar någonting gott på krogen... Så man innan, speciellt om man tänker då innan telefontiden när man fotar och man kan ändå tänka att det blir ett ganska taskigt foto om man står och kör. Kan det vara rätt så trevligt att kunna få med sig flaskan? Ja, och inte släppa med sig en tomflaska som man sen ändå inte kommer komma ihåg dagen efter man vaknar upp. Fan kommer den här jävla tomflaskan ifrån? Släng den här skiten. Det är inte så att man kommer ihåg att just det, vi skulle spara namnet på den här för att den var god. Ja, eller att någon annan slänger inte. Det stod en massa tomflaska i den. Nej. Förbannade. Vad snällt, men nej. En av dem var ju god. Vilken var det nu då? Jag får gå ut och leta. Ja, just det. Jag kommer inte ihåg hur den ser ut. Men även om man fotar etiketterna så åker man till snabbköpet och går ut. Det finns ju aldrig där. Nej. Nej, men det är det man oftast just vill ha, just den där som var god. Då blir det ju lite annorlunda med att kunna hitta, ja, och kunna få med sig den. Jag tyckte det var väldigt trevligt. Sen fattar jag ju, du skulle inte kunna börja med det i Sverige nu. Det skulle inte hålla. Får vi köpa hur mycket vi vill och ta med oss härifrån nu? Ja, ja, absolut. Då finns det in. Ja, det är ju fortfarande... Alltså, du får inte servera någon som är påtagligt onykter. I Ungern? Jo, men... Finns det ingen sån regel? Nej. Men... Jag menar att den regeln skulle fortfarande... Bara att du skulle få ta med hem. Alla skulle ta med sig exakt lika mycket... Det blir jättemycket över på varje efterfest. Jag tar med mig en flaska whisky, tack. Ja. Det blir dyrt, men absolut. Gör det. Och så dras kort. Ja. Koden slås. Och så går han. Nej. Aj. Nej. Åh, fasen också. Det var den här som kostade 400 kronor centiliten. Vad dyrt det blev. Någon annan får köpa cola, för jag har inga pengar kvar. Lagavulin med cola. Rökt. Torv och cola. Så gott. Nej, det blir bara fel. Nej, men det blir lite... Jag kan verkligen tänka mig att det skulle bli tokigt. I början, naturligtvis. Ja, alla anpassar sig ganska snabbt. Efter. När någonting nytt händer så blir det ju så här... Kan man göra så här? Då ska alla testa.
Sen när man har testat så är det okej. Ja, nej men alltså det är ju bättre att ha lite framförhållning, gå till bolaget, handla på sig det man tror att man kommer behöva. Så är det ju. Och det är ju stundande storhelg och sådär, så vet man ju att nu är det ju väldigt många som vill handla väldigt mycket. Och med problem med leveranser och liknande så kommer det gapa tomt på många bolag runt om i landet. Så att, ja, men tidigt nästa vecka. Det kan bli panik. Kommer, jag har berättat den förut, kan berätta den igen. Med en studenthelg där det var jätteplockat. Har vi provat en hel del olika öl. Så det finns en tjeckisk öl som heter Primator. Ja, just det. Klassisk tjeckisk ljuslager eller pilsner, man ska säga. Ja. Inte något speciellt i sig, men helt okej. Okay. Och vi var inne på och skulle handla och såg att ja, det är ju plockat överallt. Alla burkar var i princip slut. Och sen så gick vi förbi flaskan och sa, men de har ju Primator kvar, den är ju bra. Så fort vi nämnde det så dök det in en tant mellan oss två och tog fem flaskor bara. Den var godkänd tydligen. Jag tar. Och då fick vi den här märkliga panikkänslan, så vi köpte resten som var kvar. Ja. En och en halv låda. Och roffa åt sig medan det finns. Ja, vi behövde ju inte ens, men det var en sån här paniken gjorde att paniken och hetsen tog oss. Ja, ja men i nödfall så kan man ju ta med sig och byta. Har du provat en sån här? Men ska du byta mot vad du har? Nej. Nu var det inte något fel på den. Nej, men jag menar, det var ett klassiskt inslag i år. Men just bara det att någon hörde att den var god. Så då dyker in mellan de här två grabbarna och tar fem stycken. Ja, ja okej. Precis. Ja, men risken finns ju annars att ni hade tagit allt. Och då hade tante luringen inte fått den här. Troligtvis hade vi inte tagit lika mycket. Tror det skulle varit typ en halv platta kvar. Eller en halv låda. Men på grund av det, då vart en hel låda och en öppnad låda som vi tog det som var kvar bara. Jag vet ju, jag tror det var till jul något år, liknande händelse. Urplockat och tomma hyllor som står och gapar. Och så går man fram till en väldigt stressad personal och säger, den här ölen, står att ni ska ha 60 stycken, men det är tomt på hyllan. Ja, men jag går och hämtar på lagret. Tackar. Och då var det några som stannade upp. Va? Finns det öl på lagret som inte finns på hyllan? Jag står kvar här en stund. Kommer de ju ut med en pirra med de 60 ölen som fanns. Det behövde de inte ställa ut på hyllan sen. Den pirran var till tom. Ja, det går plockades ju rent. Det var folk bara såhär, nej men öl! Plocka. Det ska vi ha. Spelar ingen roll vad det är eller vad den kostar. Hans farfar, han gillar ju öl. Vi tar det. Det är märkligt just att Systembolaget som generellt sett har extremt bra utbud utan att någonting som inte är allt för populärt tar slut. Så bara stor helg. Ja, och så är det inte alltid så att personalen faktiskt hinner springa in på lagret och fylla på i samma tempo som det bärs ut. Så är det ju. Så att, då är det ju fiffigt att kunna ha mobilen i högsta hugg och kunna gå in och titta. Är den verkligen slut eller finns det? Men hur pubbigt är egentligen uteserveringen? Den är ju inte så pubbig. Nej, den är inte jättepubbig. Om de inte har försökt att inreda den lite pubbigt. Det finns ju...
Nu kommer jag inte på någon direkt. Akkurat skulle jag väl säga. Stockholm har en någorlunda pubbig uteservering. Jag kan tänka mig dock att du har som en altan eller veranda. Ja. Skulle kunna funka som lite pubbig. Det är det de har. Det är som en liten veranda som sticker ut. Mm. Så det är inte så att du sitter på trottoaren, utan det är några trappsteg upp med räcker runt och så vidare. Ja, men det måste ändå vara en del av byggnaden. Du kan inte bygga en uteservering för att den ska vara pubbig, skulle jag säga. Ja, nej, men precis. Det kan vara stängd under större delen av året, det är en annan sak. Men ja, det här är väl, jag tror att den är permanent, så att säga. Men att de inte har en dukad... Tänk, i Prag när vi var där, ja. Så satt man ju ändå på gatan, även om man var inne. Ja, precis. Inglasad bitet av gatan. Det är inte okej. Okay. Det måste vara liksom trä. Ja men det har du packrat. Det var trägolv. Och du kommer inte till uteserveringen från gatan. Då du måste gå in via huvudentrén. Och sen så går runt baren och sen ut på utserveringen. För annars så kommer du inte dit. Ja, vi får fundera lite på det här. Jag tror jag måste bumpa lite snabbt. Ja, det är dags för en... En random. En random. Jag tror vi kör det. Bumpelibum. Vi har bumpat klart. Bumpa vart det, ska få klippa. Ja. Sånt händer. Teknikens under. Ja, men visst vet du. Det är teknikens under. Det är lysande. Så är det någon teknisk grej som inte fungerar så som vi vill, då köper vi en ny bara. Vi orkar inte lära oss hur den faktiskt funkar. Det har vi inte tid med. Nej. Vi har... mycket att prata om utan innehåll i alla glas. Ja. Så då får vi fylla på. Det blir lätt så. Det skottas i pengar. Så att, skänk gärna ett bidrag så vi har råd att fortsätta. Ja, men det... Vi får väl outa vårt Swish-nummer i nästa vecka som kommer vara säsongs... Final. Ja, precis. Sen kan det komma några extra avsnitt efter det, men säsongsfinalen blir ju live. Ja. Så kom gärna hit då och hälsa i alla fall. Så får vi se vad som händer, alltså hur långt uppehåll vi har och om vi gör någonting annat under uppehållet. Andra öppnar de väl igen, va? Jag tror, det är sånt som religiösa människor håller på med. Jag är ju religiös och det hjälper ju mig. Ja. Det hjälper inte oss här och nu. Då ska vi gå in i... Då blir det i så fall 3 augusti som vi skulle vara tillbaka. Ja. Det är frågan om vi kanske tjuvstartar lite eller om sådär. Det kan komma annat under tiden. Det kan vi inte garantera och lova att det inte gör. Ja, nej, precis. Och ni kan ju alltid hoppa in onsdagar och titta på när vi som dryckestavl kör Omnipolla onsdag. Ja. Prova lite Omnipolla öl och söra om det. Så det kommer komma lite annat som vi håller på med också. Mm. Men jag tänkte... Börja varje onsdag morgon med en liten ölprovning. Det är väldigt trevligt. Mm. Kan kännas, men... Det är helt okej när man kör de här 3,5 eller de alkoholfria. Lite tyngre än de här 12-13% jag dyker upp, men hej. Ja, nej, men då får man ju se det som morgonfikat. Man får ju ta det som bjuds. Vi har ju ingen liksom, kontroll över vad som serveras. Och vad vi köper in. Nej. Jag vill ha allt. När vill ni ha det? Nu. Jag kan ta de där 2 hyllorna där borta. Men det är ju olika. Ja, exakt.
Kör bara. Ja, men just uteservering är väldigt spännande i att det är en så otroligt passande svensk företeelse i att du skulle inte kunna tänka dig att gå på en uteservering när som helst. Den har sin lilla beskärda del. Jo, men det är också, vi bor ju i Sverige. Så uteservering i januari är ju inte så jävla upphetsande. Nej. Ja, men det är det som är grejen. Men hade vi bott liksom i södra Italien, det funkar ju. Men då kanske man inte hade haft pubkulturen heller. Nej, men då fungerar en uteservering i januari. Ja, och då kanske du inte skulle haft den stora typen av pubkultur som vi har. Det måste ju, vädret måste ju ha hjälpt till och påverkat. Så är det ju. Det blir någonstans en skillnad i att kunna gå in och man ser de tidiga uteserveringarna, det ligger filtar upplagda, infravärmen står och som ett rött spett runt hela och ringar in. Ja, det är de här som ska prompt vara de första uteserveringen där i april, maj någon gång. Ja. När det fortfarande inte är riktigt rätt temperatur, men solen har visat sig i 5 minuter. Det beror ju på från år till år. För vi kan ju få jättefin maj, april. Och sen kan det ju vara som i år, där det inte var, det var mars i 3 månader. Vi har ju februariväder året runt vissa år. Ja, så är det ju. Men jag tror att det också har gjort och bidragit till, om vi nu funderar just över pubkulturens del i att man har den här trygga familjära pubben som man går på. Men sen blir det varmt. Och då säger man, hallå, vi ses i höst. Yeah. Nu är det cargo shorts och linne. Jag skulle gärna komma, men jag har tänt grillen. Precis. Jag ska köra helgrillad häst. Det här kommer ta en stund. Det är ganska många som ska komma och käka. Ja. Det är både vänstra grannen och högra grannen kommer. För det är ändå fascinerande i att även med hemester, som är ett fantastiskt uttryck tycker jag, ja. Så är det ändå så att staycation, det har ju ändå, det är ändå så att man beger sig iväg. Ja, man kan göra små avstickare. Säga, endagars tripper som man kanske inte normalt gör. Nej, om man kanske drar iväg och hälsa på i grannkommun. Ja, och sen alltså, man blir mer intresserad av att göra saker. Man kanske hoppar förbi ett bryggeri eller någon bryggeripub eller vad det nu kan vara för någonting. Ja. Jo, men alltså, vi har ju lite städer runt omkring oss som har bryggerier som inte ligger allt för långt bort. Alltså Västerås, Eskilstuna, Köping. Alltså, det är någon timme bort bara, ser man ju där. Och då kan man ju springa runt och prova lite olika gotter och sen så hem igen. Och det behöver inte springa iväg på några fantasisummer. Om man inte vill. Ja, nej, men det är värre om man ska åka längre. Så man måste planera in hotell och så vidare. Så är det ju. Men det blir ju också någonstans att man... sommaren öppnar ju upp för upplevelser. Man vill ju uppleva saker. Man ska fånga sin semester lite grann. Ja. Och jag tror att det blir också en del i att pubben är en del att bryta av vardagen. Vilket gör att den inte riktigt passar i semestern.
inte den vanliga pubben. Då vill du prova andras pubbar. Ja. Se vad de har för något. Lite frestande att åka till High Chaparral och gå in på salonen. En gammal klassiker. Vi hyrde stuga här i Chaparral, det är väldigt trevligt. En campingstuga alldeles i närheten, så kan man promenera till salonen och sitta på kvällen. Det gjorde vi. Käkade god mat och lyssnade på musiken och kankang och alltihop. Ja, nej, men då har du ju som en tema pub. Det är fantastiskt roligt just när vi var här i Chaparral, för vi har en svåger som följde med. Han var inte så sugen, men det är så att du behöver komma ut. Du har inte varit ute och gjort någonting på jättelänge, så häng med nu bara. Okej. Behöver du någonting så köper vi längs vägen. Liksom. Nu följer de med. Man anmäler honom till bankrånet där utan att han vet om det. Ja, nej, inte så elaka var vi, men kommer folk att börja skjuta på en helt plötsligt? Vad i helvete? Men däremot så var det så att det som var fascinerande att se var att han var ju, tyckte det var skittrevligt och tyckte det var jättemysigt. Men så såg man att hans humör dök ju mer hans batterinivå på telefon dök. För under den tiden var det ganska telefonlevande. Det är svårt att ladda mobilen i Vilda Västern. Vi hade inte med oss någon laddare. Vi skulle ju på semester. Ja. Okej. Okay. Kan jag inte låna era laddare? Nej. Varför det? Vi har en smartphone, du har en iPhone. De är inte kompatibla. Men snart så kommer ju även iPhone-et tvingas in i USB-C-träsket. Ja. Problemet är, vad händer när USB-D kommer? Ja, men det är inget problem. Jo, det ska ju vara standard för alla, så du måste ha USB-C. Ja. Måste de skicka med en USB-C till D-kontakt igen? Nej, det beror ju på om den nya standarden då blir USB-D. Ja, det är ett nytt EU-beslut, det kan ta många år. Ja, precis. Så fram tills dess så kommer det vara... Då finns USB-G redan. Men nu ska vi inte diskutera EU-beslut, vi ska diskutera veckans random. Ja. Jag tänkte, har du tagit en smak och se? Jag tror vi har haft den här tidigare. Den är grumlig i alla fall. Man skulle kunna säga att den är som nyponsoppa nästan. Ja, lite åt det hållet. Det luktar definitivt inte nyponsoppa. Det luktar väldigt mycket humle om det. Mm. Ja. Ja, väldigt mycket humle i smaken. Ja, det är nipa. Så att... Men har ändå en ganska trevlig maltkropp. Så att den är inte sådär New England IPIG som gör att den bara är humle och vatten. Nej, det är... Nej. Jag tror den klassas som en New England IPA, men den är ju mer, smaken är mer av en klassisk IPA också. Ja. Ja. Om jag tänker att den skulle haft dreads. Som Rastafari IPA. Eller är det en Island Boy? Är det från Öland? Ja, nästan. Nära. Island in the sun. On the island in the sun. Den är från ön nära. Ja, vi pratar ju självklart om Gotland. Och jag gissar att det här är någon av alla bulldog. Ja, och jag är... lämnat en liten ledtråd i att, eller en extremt bra ledtråd. Men det är alltså deras Island IPA. Ja. Det är ju fantastiskt, som de som har sett det klassiska
I'm an island boy. Det är två genier här som är musikskapare. Jag gillar dem skarpt. Ja, geni är ett väldigt starkt ord. Ja, men jag gillar genialiteten i att de tror på vad de gör. Ja, någon måste ju tro på det. Jag vet att de gör det. Ja, och jag köper det. Jag tycker det är fint. You do you. Och dunjacka så här års, ja. Nej, men absolut. Har man gratis deodorant så ska man använda den. Ja, men inga fel. Men jag funderar på om vi ska göra så att vi ska sätta oss och fundera lite mer över de här med uteserveringar. För det är uteserveringar och lite blandat är väl dagens ämne. Ja, sätta oss med ett glas rosé på uteserveringen. Nu finns det ingen uteservering här på Stalllyktan. Nej. Men vi får väl se vad vi hittar på för någonting. Jag tänkte att vi till att börja med kanske tacka för oss. Förbereder oss lite för att gå ner och sätta oss i baren en stund. Ja. Ha lite efterhäng och passa på att tacka för dem som har lyssnat. Och jag hoppas att deras kväll fortsätter och gärna här. Ja, och återigen pusha lite för nästa veckas avsnitt som är finalen. Mm. Säsongsavslutning, så kom gärna in och lyssna och var med. Precis. Vi tänkte försöka att slå upp fyra mickar. Så det finns någon gästgrej till nästa vecka. Ja, knä er in och var inte blyga. Så det är bara att komma fram och snacka lite, ta en bärs och är ni inte vara med och lotta. Är ni blyga så... Det går över rätt fort. Dels är vi inte så farliga, men annars så sitter vi oftast i baren en stund efteråt så... kan ni söra med oss då, men det vore jätteroligt om ni kommer dyker upp på säsongsavslutningen nästa vecka helt enkelt. Ja, nästa onsdag, nästa lillördag. Onsdagen innan midsommar. Ja. Jo! Tjuri, bip, bip. Bye.